farligt eller så att egentligen har man ingenting här att göra om man inte är lastbil att åka bort så där som vi inte. Det är det vi gör. Liksom, det är enda sättet att stoppa köparna från att komma in. Så parkeringen är lastbilsparkeringen till för lastbilar och lastbilsförare. Ja. De lastbilsförarna ska ha en lastbil här. Det ska inte vara någon kommer från någon annan plats bara för att försöka hitta sin kompis eller någonting. Och då säger vi till dem att får de ringa sin kompis så får de komma ut här och sätta sig vid Sibyllan och dricka en kaffe och snacka skit där istället. Ja. Ja, för annars blir det så svårt att hålla reda på alla om det ska springa omkring 70 personer där inne. Alla ser att hon är kompis med den. Ja.